Idag så får jag hälsa er jättevälkomna till populära Punta Prima. Och här har vi fått det stora nöjet och glädjen att få presentera en jättefin takvåning för er som har inte mindre än 3 terrasser i olika nivåer. Och den här bostaden är också belägen i en förening som har ett otroligt fint grönområde. Och det består också av 2 stycken pooler, varav den ena är vintertid. Men jag tycker vi börjar från början, så kom så går vi ner och kika. Och från huvudentrén då, som är inne i föreningen här, så tar vi några trappsteg upp, så kommer vi upp till den första terrassen. Som erbjuder ju gott om plats för avkoppling eller varför inte en pingismatch. Och när vi kliver innanför entrédörren då, så möts vi först av ett stort och luftigt vardagsrum och kök i öppen planlösning. Och vidare sen bredvid då, intill köket, så har vi då bostadens båda sovrum och 2 stycken badrum, vilket den ena ligger i en suite. Från vardagsrummet sen så tar vi oss ut på terrass nummer 2, som är balkongen, som ligger i fint söderläge och erbjuder en fantastisk utsikt över det fina gemensamma området. Och sist men inte minst då, så har vi terrass nummer 3, den stora privata takterrassen, som erbjuder en helt makalöst fin utsikt. Och jag vill också passa på att nämna att den här bostaden ligger i ett område där du har all tänkbar service du behöver för en lyckad semester precis i närområdet. Så känner du dig intresserad och nyfiken och vill veta mer, så tycker jag att du ska höra av dig till mig på Skandiamäklarna. Välkommen hem!